Nu befinner vi oss i Östersund och Kall och ska göra en 2 dagars test med Supercar Lights på både bana och sjöis. Idag och jag har bjudit på 2 rejäla avåkningar, men man får ta dem med en nypa salt. Så nu ska vi se ifall vi kan förbättra oss till nästa gång.